Trots att antalet hjärtinfarkter i Sverige minskat senaste årtiondet så insjuknar fortfarande så många som 30 000 personer varje år i hjärtinfarkt, varav 8 000 dör. Det här kan jämföras med trafiken där 300 personer dör varje år. Genom trafiken har våra politiker utfärdat en nollvision och det är bra. Men någon sån nollvision finns inte för de 8 000 personer som dör varje år i hjärtinfarkt. Frågan är, skulle det vara realistiskt med en sån nollvision? Faktum är att om vi äter en kost som består av enbart hela vegetabilier, frukt, baljväxter, fullkorn, grönsaker, nötter och frön, så är det stort sett omöjligt att drabbas av hjärtinfarkt. Och om vi har drabbats av svår kranskärlssjuka så kan denna gå tillbaka med en sådan kost. Vi ska gå igenom några studier som visar det här med mycket stor tydlighet, men först en titt på årets nyheter. I februari publicerade forskare vid Cleveland Clinic en studie där de gett överviktiga barn och deras föräldrar råd om hälsosamt ätande. Hälften fick råd enligt American Heart Association och hälften fick råd att äta en helt växtbaserad kost och så mätte de markörer för hjärtsjukdom. Resultaten var bättre i gruppen med växtbaserad kost, men den intressanta frågan är varför forskarna valde att studera en helt växtbaserad kost. Resultat från den stora europeiska EPIC-studien publicerades i mars. Man såg att personer som åt mer från växtriket hade 20% lägre risk att drabbas av hjärtinfarkt. Det intressanta också här är att forskarna som mönster för hälsosamt ätande valde ett kostmönster där animalier utesluts som de kallade för pro-vegetarian dietary pattern. Det här är något som vi ser i fler och fler studier hur forskare intresserar sig mer och mer för hälsovinster med mat uteslutande från växtriket. Varför? Slutligen publicerades det i februari en fallrapport om en man som diagnostiserats med kärlkramp till följd av förträngda kranskärl. Han valde då på eget bevåg att tacka nej till alla ingrepp och alla mediciner och gick istället över till en helt växtbaserad kost med förhoppning att det här skulle få sjukdomen att gå tillbaka. Och hur gick det? Vid start så var mannen överviktig, hade förhöjt blodtryck, förhöjda blodfetter. Han kunde bara gå ett par 100 meter på grund av sin kärlkramp. Efter bara 4 månader så var han normalviktig, hade normalt blodtryck, normala blodfetter och kunde gå mer än 1 kilometer. Den här förbättringen fortsatte. Efter 2 år så kunde han utan problem springa 6 kilometer utan kärlkramp. Intressant att notera att hans totala kolesterol snabbt sjönk till under 150 mg per deciliter. I Sverige så mäter vi kolesterol i millimol per liter. Det skulle motsvara 3,8. Det här anses vara den magiska gräns där det stort sett är omöjligt att utveckla åderförkalkning och hjärtkärlsjukdom. Detta uttrycks här väldigt rakt på sak av William Clifford Roberts, mångårig chefredaktör på American Journal of Cardiology, nämligen att om bara vårt dåliga kolesterol, LDL, ligger under 60 och vårt totala kolesterol under 150, det vill säga 3,8 med vårt sätt att mäta, så saknar andra riskfaktorer för hjärtkärlsjukdom betydelse. Placken i våra kärl som bildar åderförkalkning och kranskärlssjuka består till stor del av kolesterol, och har vi inte tillräckligt av de byggstenarna i blodet så kommer våra kärl att hålla sig friska. Så hur kom den här mannen på idén att få sin kärlsjuka att gå tillbaka med enbart kost, och varför detta ökande intresse i forskarvärlden? Och varför blev Bill Clinton vegan? Han fick veta att stenten som lagts in i hans kranskärl hade börjat bli trängre och trängre till följd av ökad åderförkalkning. Och varför blev Samuel L. Jackson vegan för sitt hjärtats skull? Jo, det visar att inte mindre än 1, 2, 3, 4 studier att en helt växtbaserad kost både med och utan extra motion får hjärtkärlsjukdom att gå tillbaka. Det här är sannolikt den mest omtalade. Läkaren Caldwell Esselstyn inspirerade 24 patienter med mycket svår hjärtkärlsjukdom med flera hjärtinfarkter bakom sig att gå över till en helt växtbaserad kost utan extra motion. 6 personer hoppade av och de erfor tillsammans 13 nya hjärthändelser under uppföljningstiden.
De som höll sig till kosten uppvisade inga tecken på fortskridande sjukdom, inga nya hjärthändelser och behövde inte genomgå några ingrepp. Det mest häpnadsväckande var att 11 av patienterna genomgick kranskärlsröntgen vid start och efter 5 år. Man såg då att hos mer än 70% uppmättes en signifikant tillbakagång av kranskärlens förträngningar. Och så här såg det ut. Det här skildras väldigt värmande i filmen Forks Over Knives. Se gärna den. Den här informationen är det tyvärr mycket få hjärtpatienter som får. Det är 16 år sedan nu sedan Esselstyns studie publicerades och under de här 16 åren så har det dött minst 8000 personer varje år i hjärtinfarkt. Hade de fått den här informationen hade sannolikt en betydande andel ställt om sin kost ordentligt i växtbaserad riktning och många liv hade faktiskt kunnat räddas. Varför har det tagit 16 år för den här informationen att spridas? Det beror på att det kostar pengar att sprida information. Om ingen tjänar pengar på att informationen sprids så betalar ingen och då sprids inte informationen. Tyvärr tjänar man mycket lite pengar på frukt och grönt. Hade det här varit ett läkemedel som uppvisat de här resultaten helt utan biverkningar, då hade informationen spridits till hela världen på 16 timmar och inte 16 år. Men informationen börjar nu sprida sig i Sverige. Som första klinik så har hjärtkliniken på Universitetssjukhuset i Örebro börjat servera växtbaserad kost som förval till inneliggande patienter. Det här görs som en del i arbetet att informera alla hjärtpatienter om bland annat innehållet som presenteras här. Det är självklart angeläget att spridningen av den här informationen påskyndas och det kan du hjälpa till med. Så känner du någon som jobbar inom primärvård eller i hjärtsjukvård, någon som själv drabbats, riskerar att drabbas eller oroar sig för att drabbas av hjärtinfarkt eller någon som är intresserad av andra skäl, se till att de får ta del av den här presentationen.